Vi var ju inte med den förra säsongen. Den första säsongen som Mobb var med så sopade vi hem den. Och det är det vi ska försöka göra i år också. Åby kan kalla sig regerande mästare. De vann faktiskt första året, men vi har vunnit Big Fiven alla år. Så att, välkomna! Perchfight är tillbaka. 3 långa år av ångest och längtan har gått sedan de här teamen senast gjorde upp i just abborrfiske. Jag vågar påstå att i årets upplaga ställer vi upp med några av Sveriges absolut bästa abborrfiskare. Och jag är helt övertygad om att årets upplaga kommer bli en ordentlig fight. Förutom att vi välkomnar ett helt nytt team in i tävlingen, Svartsonker, har vi en mängd nya ansikten som är här idag för att hämta hem bucklan. Perchfight kommer i år att avgöras på 2 sjöar och i en skärgård fylld med stora och välmatade abborrar. Det är dags att dra igång Perchfight 2022. Perchfight 2022 arrangeras av sportfiskeprylar.se, Sveriges ledande sportfiskebutik. Dessutom ett stort tack till våra sponsorer. Atlantica, båtförsäkring sedan 1916. Lowrance, förstahandsvalet för att hitta fisk. Leech, polariserande solglasögon för sportfiskare. Mojo Boats, störst i Sverige på sportfiskebåtar. Garmin, ta ditt fiske till nästa nivå. Humminbird, simply, clearly, better. Grundéns, kläder för oss sportfiskare. Sportfiskarna, Sveriges sportfiske- och fiskevårdsförbund. For all our friends outside of Sweden, don't miss our international e-commerce sportfishtackle.com. Für alle unsere Freunde in Deutschland, Österreich und der Schweiz haben wir natürlich auch eine deutschsprachige Webseite www.sportfishtackle.de. 3 år sedan sist, så en liten genomgång av regelboken är på sin plats. I Perchfight då gäller det att ta 5 tunga abborrar varje dag för att placera sig högt upp i tabellen. Varje dag delas poäng ut i fallande ordning. I slutet av fighten summeras lagens 5 tyngsta abborrar under hela tävlingen till en Big Five. Poängen de delas ut vid finaldagens slut. Men nog om reglerna nu, det är dags för vår ständiga huvudsponsor, Atlantica båtförsäkring. Hej, Henrik här, Team Söder Sportfiske. I samarbete med Atlantica båtförsäkring ska jag ge er lite tips om hur ni trailar säkert för er säkerhet och era medtrafikanters säkerhet. Det första ni bör göra är att kolla att kulhandsken som greppar själva dragkroken är i rätt läge. Det markeras med ett streck och ett kryss eller en grön och röd liten indikator. Och glöm inte katastrofvajern. Om olyckan är framme är den som drar i handbromsen. När det kommer till att spänna fast och surra fast din båt på trailern så du inte kan åka i sidled, framåt eller bakåt, så är det viktigt att surra rätt. Spännbandet jag har här, det förhindrar båten för att kunna åka framåt. Ihop med trailertornet så ska det här klara en 100% kraft framåt. Och det gör det verkligen om du har surrat rätt. Så surrar den framåt. Likadant om den hänger med bak takten så visar jag spänt min båt där. Lika viktigt att se till att båten inte åker framåt vid kollision är det såklart att båten inte åker bakåt när man inte vill det. Här har jag surrat det med dubbla spännband för att förhindra kraften bakåt från båten. Och sen när ni trailat upp, glöm inte att sätta på trailerlåset så ni har en trailer kvar när ni kommer tillbaka efter fisketuren. Och när det gäller försäkringar, prata med Atlantica, de hjälper er mer än gärna och se till att ert ekipage är precis rätt försäkrat. Som vi redan varit inne på är det fler utav teamen som valt att toppa sina uppställningar inför återuppstarten av Perchfight. Och det gäller våra utmanare Söders Sportfiske. Perchfight 2022 och jag har aldrig varit lugnare inombords. På grund av att, vadå Niklas? Nej, jag är också lugn.
För i år har vi plockat in det tunga artilleriet som ska ta hem bucklan till oss. Vi har plockat in våra pro-staffs, Erik Petersson och Petter Eriksson. Vi har ju tagit över stafettpinnen från Henke och Niklas. Predator Fight har de vunnit, Pike Fight har de vunnit, men Perch Fight fattas i portföljen. Så jag och Petter, vi ska göra allt i vår makt och ta hem detta. Jag fiskar ju de flesta arterna. Jag fiskar gädda, gös och abborre. Jag har varit runt och fiskat abborre på många ställen i Europa och i hela Sverige egentligen. Så att, ja, ganska bred mitt abborrfiske, så att ja, tillsammans med Erik så tror jag att vi kan komplettera varandra bra och ge de andra teamen en riktig match. De är sjukt duktiga fiskare. Man har sett dem flera säsonger, fiskat det här, mer erfarenhet än oss. Men ja, jag tror att vi kan ha en chans att rubba de här. Mina styrkor inom abborrfisket är att jag älskar pillfisket. Gärna när fisket är lite trögare så försöker jag verkligen hitta vad som funkar för dagen. Och verkligen testa mycket områden och försöka hitta aktiv fisk. Det är inga små skor de ska fylla när söderbåten glider ut på vattnet. Men när det är några som klarar av det här, då är det Erik och Petter. I de andra båtarna sitter ett gäng tävlingssugna deltagare. Nu jävlar! Ja, nu är vi på väg ut på sjön här och man ser ju hur laddade alla är. Det är liksom vibrerar ut överallt. I fingerspetsarna liksom. Ja. Vi måste fiska det noggrant, vi får inte stressa upp oss. No. Vi ska inte överfiska det, vi ska inte underfiska det. Vi ska känna oss klara. Samtidigt så måste vi vara lite dynamiska så att när vi känner att ingen har tagit det stället, men någon kommer ta det snart, att man måste kunna åka och ta ställen och ja, vi måste vara dynamiska helt enkelt. Det är nervigt, men det är klart man mår bra. Vi ska fiska så det känns ändå bra. Ja, jag tycker det känns bra. Det känns lugnt. Det är bäddat för en abborrdrabbning utan dess like. Return of the Perch Fight. Nu kör vi. Är du med? I väntan på att lagen nu puttrar ut mot sina startpositioner låter vi sportfiskarna ta plats för en vattenprestation. Här i form av Olof Engstedt. I denna produktiva insjö finns gott om strukturer för såväl abborre som för sjöns starka bestånd av kräftor. Just kräftor kan ge en bra möjlighet till grovfisk för de team som lyckas hitta produktiva områden samt rätt bete för dagen. Sportfiskarna arbetar med fiskevård för många arter både i sjöar och på kusten. I sjöar kan ta bort vandringshinder vara bra att jobba med, men även våtmarker och klassiska åtgärder som att göra risvasar. Förra året genomförde vi åtgärder och undersökte fiskbestånd i 1700 vatten landet runt. Med din hjälp kan vi göra ännu mer. Bli medlem nu. Det är laddat i tänderna. Jag har sovit med en elvisp i natt. Jag har sovit med en snarkande. Snarkande? Det var bara lite grann. Du var ju för fan som en... ja, jag vet inte vad. Nej, men det känns extremt bra. Vi har ju hållit på en hel del med abborrgrejer. Lexa har ju varit jäkligt på med det. Men när Niklas och Henke frågade mig om jag ville vara med och tävla med de stora grabbarna och tjejerna, då väcktes ju en liten jävel i mig. Jag fick frågan som 14-åring om jag ville fiska med Svartsunkens produkter. Och sedan dess har det varit all in. Perch Fight känns jäkligt häftigt. Jag vet att om det här väldigt länge nu att jag ska köra den här tävlingen och jag är väldigt laddad. Både jag och Claes har förberett oss ganska mycket och vi är som sagt väldigt taggade. Det är som vanligt under alla de här tävlingarna. Liksom. Det är tisslas och stasslas och man snackar med varandra. Och jag tror det är rätt mycket rävspel. Jag tror många har haft det jobbigt i den här sjön. Den här sjön är fan inte lätt alltså. Jag fick mer gädda än abborre, så mycket kan man säga. Men vi fick fina abborre. Nog snackat, nu är det dags för start av Perch Fight 2022. Jörgen ser ut som man ska lämna. Ja, det är verkligen. Är alla redo?
Alla kör neråt. Och vad trångt för dem. Vi går inte ensamma om den här planen tydligen. De gick tillbaka under tunneln. Ja, men då är vi ensamma. Fan, där trodde jag inte att... Ja, det är intressant. Jag har 3 båtar för mig. Ja. Jag tror att man väljer en hel sjö om man väljer samma ställe. Alltså. Helt galet. In i all motorn, ja. Fan, har ni haft bra eller? Nej, mediokert. Ni då? Nej, inte alls. Nej, jag förstår. Men vi jobbar på det. I fighternas tjocka regelböcker kan man läsa sig till att en kastlängd mellan båtarna inte behövs på lagens första stopp för dagen. Tuff start för Svartzonker och Rappala, och nu verkar det bli ännu värre. Ja, det är inte sant. Det var inte roligt läge. Nej. Jobbigt läge. Alla båtar som vi hoppades inte skulle vi ha är här. Och vi lånar er plats. Det är helt otroligt alltså. Helt jäkla sjukt. Här är det är väldigt mycket, det är som en platå vi fiskar med väldigt mycket struktur och sten. Och vi ser för att det är, emellanåt så kommer det in fisk, abborre då, och gå upp här och leta löje eller kräfta. Så det är de vi försöker åt. Här utanför är en jättedjup håla som går ner till nästan närmare 30 meter liksom. Det känns väl som att bara det kommer upp rätt mängd fisk och rätta fiskar så kan det gå väldigt fort. Jag tror vi släpper det här snart. Man går, kollar, kastar av. Mm. Så många utan ett hugg så är de inte här. Nej. Nej, och det är inte värt att slösa mer tid. Dag 1, Perch Fight, sjön. Där tror jag allting kommer att avgöras ganska tidigt. De här abborrarna i sådana här typer av sjöar, det brukar vara små korta huggperioder och de brukar vara på klockslag. Så jag hoppas att vi står på rätt plats vid rätt klockslag och sen kan bara följa fisken och få rätt fiskar resterande delen av dagen. Känslorna inför den här fighten är blandade. Jag är sjukt exalterad, men det är ju klart att det sitter en del nerver också. Mina styrkor som abborrfiskare är att jag är ganska bred när det gäller teknik, men också att jag testar mig fram mycket, inte för envis. Ibland kan man låsa sig lite väl med fiske, och jag tror att särskilt när det gäller abborren så gäller det att kunna variera sig, byta ut saker snabbt och kunna hitta vart de står för dagen. Några kast utåt också. Så som jag brukar vilja angripa kräftabborrar i sådana här vattentyper brukar vara nästan uteslutande att fiska med alltså kräftjigg till att börja med. Pig craw i vårt fall då. Testa olika jiggskallar istället för att byta ut med färger. För oftast är det presentationen som gör att de tar och inte liksom vad det är för kräfta.
Jag till exempel använder våran BFT Swinging Tungsten Football Jighead. Det är en fotbollskalle, lite mera konkav, som sitter med länk till en offset-krok. Så på det sättet så får jag kräftan att slå lite mer aktivt när jag drar den i botten. Medan Magnus kör med en traditionell jiggskalle som oftast brukar vara det bästa sättet att angripa det på. Täcka vatten och liksom hålla en snygg och fin presentation där kräftan ställer sig upp. De här abborrarna, de går liksom och jagar kräftorna över stenbotten. Som har nästan som en slags ärrvävnad över pannloben, näsan och ovanför munnen. Så att de är verkligen inriktade på att ge sig på kräftor. Nordanvind, ja. Det här ser man inte varje dag. Det är snö! Det är snö! Det här är inte riktigt kräftfiske som jag minns det. Okej, hur gör vi nu då? Jag vill inte att du nyper mig. Ta en. Håll emot. Ja. Det var inte kräftor vi skulle fiska, Adam. Nej. De är på kryper, vet du, grabbarna. Ja, jag tycker det. Den är jävligt het. Jag trodde liksom inte vi skulle få den. Nej. Men sticker vi, bara packar vi upp och bränner dit nu så drar vi. Vi gör det. Ja. Vi gör det. Vi har långsammast båt. Vi har ett spot lite längre upp i sjön som vi inte trodde vi skulle få för alla skulle flänga dit. Men nu har det är ingen som åkt upp dit så vi har ett skottläge så vi sticker dit direkt faktiskt. Eller hur? Ja. Tror de drar upp och kör örnar nu? Jag är lite sugen på att ta örnen med. Det är inte så mycket lujar. Nej. Vi drar efter dem tycker jag, Adrian. Gör det. Ja, vi drar om dem. Så. Oj, man. Nu har vi jakt alltså. Fan också. Kanske vi kan klippa allt här. Var det där de låg och fiskade förut? De låg på, ja där typ, där de håller på att stanna nu. Ja. Bra. Det var lite race här. Vi trodde de skulle åka till vårt tilltänkta ställe men de tog skravlet innanför. Så det var lite skönt. Det var ju egentligen detta stället som vi vill fiska absolut helst på. Men vi trodde ju att många team skulle upp norr. Men nej, här har vi 2-3 ankringar inåt. Jättefint ställe. Både jag hade bra här på reket och du hade bra. Vi försöker ju bara få en abborre till att börja med. Så nu varierar vi metoderna lite. Jag kör jig, Adrian kör powerblade. Och jag växlar in med lite wobbler och allt möjligt. Men vi tycker ju att det här är en riktigt knepig sjö. Man får lite fisk på såna här grynnor och ökanter och kanter längs med land också. Men det har varit sparsamt för oss. Det har inte varit någon direkt action i fisket. Så tålamodsprövande. Jag tror det är Dans melodi, eller vad tror du Adrian? Jo, jag håller med om det. Det känns som att det tar många timmar för varje fisk liksom. Ja. Det är inget man bara hämtar. De gillar att nöta, sa det. Har sina små punkter och så bara stå där. Ja. Ja, det kan vara en bra taktik. Men det kan också vara en dålig taktik. Där. Abborre är det? Abborre tror jag. Abborre. Ja. Ja, en stor. Vad fan är en sån? Den är stor. Vid ratten. Fort Adrian. Fort. Vänta. Bra. Yes. Fasiken var gött. Det är en godkänd fisk. Du kan fiska Adrian. Jag tar hand om det.
520 gram, riktigt fin abborre. Och den klippte på en liten puls. Vi ska släppa i den här. Det är nya färger på pulsjiggarna nu. Och det där är min favorit. Det är en smältfärg, alltså lite mörtlik, norslik. Nu släpper vi den här fina abborren och så tar vi en till. Fantastiskt att vara tillbaka igen i Perch Fight. Vi var ju inte med den förra säsongen, men den första säsongen som Obbe var med så sopade vi hem den och det är det vi ska försöka göra i år också. Jag tycker det känns bra att vara med nu. Det känns som man har kollat, man har sett hur det gått för andra och det är ju en dröm som många har att verkligen få vara med i en sån här. Jag känner mig redo. Det är bara ut och kriga. I AB-teamet, då får jag som dinosaur stå för erfarenheten. Adrian, vår kommande stjärna, det är han som är glöden. Och vi kompletterar varandra. För vi fiskar båda abborre. Adrian fiskar lite mer i skärgården, jag fiskar lite mer i sjöar. Och tillsammans, då tror jag att vi är riktigt bra ihop. Det var gött. Riktigt bra. Det är bara 4 till. Ja. Ska vi ta. Sjukt ändå vad alla tänker annorlunda. Man börjar direkt tänka liksom att de har hittat någonting som... Ja, den där grejen fiskade vi på, det var ju bara småfisk när vi var där. Här fick vi ju 3 kilos klossar. Man är så taggad nu. Vi bara har sånt jäkla hugg nu. Ja, sitter den. Ja, perfekt. Grymt, Erik. Det ser bättre ut. Ja. Alltså, det jag känner mig så jäkla taggad. Det måste vara gädda. Ja, det är gädda. Det är en lurifax. Ja, det var synd. Det var en perfekt size för att tro att det... Ja, låter den gå tillbaka. Pulsen är hög nu. Jag trodde det var en riktigt fin borre. Kolla vad det vandrar in betesfisk på den båten. Jag förstår inte vad de där ska på i kräftorna göra. Va? Motorroll pepper, tungsten 14 gram. Lite mera knack i det. Vi får se, vi ger det här kanske 10 minuter till och sen lirar det inte så tar vi nästa. Men det brukar snarare vara så att alltså alla ställen är ju bra, alla ställen håller fisk. Men är det off, ja då kommer det vara off på de flesta ställena. Det kanske går att hitta något ställe där det är aningen mera fisk, man kan lura upp någon. Men kontentan blir ju detsamma. Det gäller att vara på rätt ställe när huggperioden är on. När den drar igång så att säga. Är man ute och flaxar då och snurrar på fel grynne eller? Hade du det? Nej. Är man på fel grynna då och snurrar eller gör någonting som man kanske inte riktigt är bekväm med så missar man ju det läget. Jag tror att när solen börjar titta fram så kan det bli väldigt mycket mer intressant. Kör du pigleten fortfarande? Ja. Ja, fisk. Fin borre. Där kommer han. Härligt Adam. Och han satt långt inne. Så gott. Ja, det var inte jätte, men... Kräftätare. Jag ser här på nacken att den har nästan vit vävnad. Den har precis gått över på kräftdiet säkert. Ser man på stjärtfenan att den är väldigt röd och nästan ser ut som att den är täckt i någon slags vax. Jag tror att det har något att göra med dess diet. Pig Craw, Motor Oil, tungstenskalle från BFD, 14 gram, 5-0 krok. Bra, långt, fint krokgap. Jävligt hett. Mange är het nu. Jag hör han liksom rafsa runt där bak. Fan vad gött. Bra hovat Mange. Och man snabb.
Mange med mig i år. Magnus är en rutinerad abborrfiskare som han har liksom vuxit upp på bräckvatten och abborrfjäll. Så att den här killen har jag full förtroende i. Men vi har fiskat mycket ihop sen innan och kompletterar varandra väl. Magnus är the sledgehammer och jag är den som bryter ihop och kommer igen. Jag är jättetaggad för det. Det ska bli riktigt kul. Det är inga duvungar man ska tävla emot och teama ihop med Adam känns jättebra. Vi funkar skitbra ihop i båten och kompletterar varandra jättebra. Vår taktik för första dagen i den här kräftsjön, det blir att försöka aktivt lokalisera de här stora fiskarna som huserar ovanpå stengrunden, som är egentligen topppredatorerna. Att försöka luska fram dem, att dra ut dem, för att de är vana. Det fiskas en del på den här sjön och fisken lär sig snabbt. Abborren är absolut inte en lättlurad fisk. Det är väldigt lynnig fisk. Man kan veta att det står fisk på platsen, men du får dem inte att hugga. Då gäller det att ha 6, 7, 8, 10 olika metoder att fiska den på. För på något sätt så tar man den. Jag håller på att liksom gå på mitten, känner jag. Jag vet inte vad man ska säga. Nej, jag blev helt ställd. Liksom, allting bara kastades som kull. Ja, verkligen. Den här fisk. Liten. En liten. Vad tog den på? Dropbite. Det håller man nästan måttet, va? Det är inte omöjligt. Eller vad tror vi? Det är så. Första fisken för oss idag. Jörgen bytte precis till en av våra nyheter, Dropbite. Simmar som en dröm. De är gjorda i tungsten, så det är riktiga funkbomber. Ja, den levererade fan direkt. Så vi ska se om den håller 30. Fantastisk fisk. 360 gram. Det var liksom PB-känningar. Den luktar som en stor. Den är jättesöt. Lille vännen. Jaha, det var en fisk i alla fall. Vi hade det rätt kämpigt under träningsfisket. Vi hittade ett område med ett par grupper av riktigt stora abborrar. Men problemet var att de ville inte äta från botten. De stod och hängde i mellanvattnet. Och vår teori om det här är att de här är kräftätare som är passiva under dagarna och sen aktiverar sig under nätterna och käkar kräftor. Så utmaningen blir att få dem till att hugga. Perch fight, ja. Det känns helt sjukt att jag sitter här just nu och det ska bli hur kul som helst. Träffa alla nya människor och såklart fiska. Just nu så går jag även en studielinje där jag pluggar just för sportfiske liksom, på Forshaga-akademin då. Så ja, det finns ingenting annat i mitt huvud än fiske helt enkelt. Det ska bli superkul att fiska med Didrik de här dagarna. Vi är ju ganska nya som kompisar, men det har funkat jättebra under testfisket och vi är ganska lika som personer. Han är lugn, sansad, metodisk, duktig fiskare. Yes, nej fan också. Den var tung alltså. Den var tung. Växer jag bränner riktigt fin alldeles. Så. Bara ett värsta tickhugget precis när jag lyfter. Där är det så. Nej, den är liten. Den är liten. Liten. Ja, inte vad det är.
Tiny. Ja. Den första. En fin liten abborre-rackare. Jag bara kryper på båten. Jag brände den precis innan. Du kör tail då? Jag kör tail med den här riggningen. Specialriggningen. Den funkar. Okej, nu står det lite fisk så här. Okej. Ja, nej. Det var bättre. Ja, den är nog godkänd i alla fall. Det är frågan om. Nej, det känns fel att hova den där. Va? Det känns fel att hova, men hovan. Hitchad. Smält. Men jag tror faktiskt inte den håller måttet. Men jag ska låta att de tror att den är huge. Det handlar alltid om att psyka de andra. Kolla vilken stor alltså! Shit! Kolla vilken stor! Ja, kolla vilken jävla stor. Du, ska vi söka lite? Matte, yes. Sounds good. Vi åker upp och så går vi ut längs åsen. Kolla åsen och så udden in där. Här har vi bra fisk. Ja, jäklar. Där. Vi gör några kast på dem här. Vi går ut och bara kastar upp på dem. Ja. Den där måste ju vara 2 kilo, Adrian! Jag har aldrig sett en så stor abborre! Det är ju skönt att det är en ö mellan oss i alla fall. Ja. Rota så här, den är 50 lätt. 50 lätt! 51! 51! Fy fan! Det är stort! Ja, men de håller på att skrika bakom ön. 50 centimeter. Han önskar. Nu kommer nästa båt. Jaså? Snabb eller? Ja. Se vilka det är. Det är Adam. Yes. Det är helt otroligt att det inte dunkar i här ute. Alltså någon sån här 500 gram var det typ. Spot nummer 2. Vi ser om det levererar något här. Här kommer vi inte lägga lika mycket tid. Här lägger vi 10 minuter, en kvart och sen har vi ingen kontakt där så ska vi till... 5/9 sticker vi härifrån då. Ja. Här har jag haft jättebra höstfiske. Men i och med att det fortfarande är så pass varmt i vattnet ännu så är det lite kvar att ge, tror jag. Ja. En bättre också. Det är jätteborre. Nej. Kom på den här sidan. Dan! Tänk lite alltså. Den var fin. Ja. Här är en riktig crayfish eater. Fan, vilken tur vi stannade på det här stället. Ja. Ja. En rejälare kräftätare. Fenorna börjar direkt gå över mot knallrött. Och som ni ser på huvudet, riktig ärrvävnad. Det här är efter att de går och stångas med kräftor på stenbotten. Den är lite repig här. Nej, coola fiskar. Riktiga krigare.
CVC tuggar vidare med sin 3:e godkända abborre och toppar en något trevande tabell. Men som teamen varit inne på kan det gå väldigt fort i sjöar som den här. Det är det som stör mig. Men vi lämnar dem eller? Vi lämnar dem. Det är ingen som kommer åka hit nu. Jag tror vi pyssar upp där, kör av den där kanten, kollar av den där kanten där nere. Precis. Let's do it. Där har vi. Snyggt. Bättre? Ja, är lite bättre, men är inte superstor, men den är... Gott! Ja, det är ingen dålig borre. Vad sa du? Det är ingen dålig, det är en... Gott! Den är fin. Den är fin. Den är riktigt fin. Yes! Erik, yes! Så, det ja. är riktigt fin alltså. Ja. Fan på guftan här igen alltså. Jag fortsätter. Ja. Och det var sånt där, precis sånt där hugg som man ska få på kräfta. Det är bara att dunka till i grejerna. Så kom den här. Det var riktigt coolt. Det är ingen superstor fisk, men bra start för oss. Jätteskönt på. Jag hade med. Bra, då kanske vi hittar lite fisk här. Vi ska väga den här lite snabbt. I år så väger vi alla fiskarna i Söders Perch Bodybag. Gummerat nät. Perfekt, det finns måttekoll på den. Nollar vi vågen. Vågen är nollad. De har den här gråa huvudet som de har dem. 710. Ja, 710 första fisken då. Fan vad gött! Fan vad gött, då har vi en fisk nu då, 0,71. Nu kör vi. Man får dem. Det var ju första kastet, hörru. Var det? Ja, första kastet. Det är så det ska vara, alltså, så vill man ju ha när man kommer till ett spot. Att man får svar direkt liksom. Det är inte en sån där fisk. Jag står inte ensam där, tänkte jag precis säga. Så jävla gött. Inte heller superlite, jag tror att det är en godkänd, men nej, den är inte det, hörru. Ja. Är den 30? Nej, det är den inte. Det är lite konstigt. Alla de större fiskarna är rätt slanka, men de små är som bollar. Så det är som en... Tog den här lilla kräftan. De är arga. Ja, den här får gå tillbaka direkt. Den är ju liksom en sån här fisk som är 38 är rätt tjock. Ja, eller liksom eller en tung. 40. Ja, vi släpper tillbaka den direkt. Så nu fiskar ner i så här mycket sten och skravel och det. Man ser över krokarna hela tiden för de blir trubbiga. Vi sitter ju var och varannat kast, men är man där nere och ökar i stenarna så vet man att då är man på rätt ställe och fiskar. Ska ni lämna oss nu? Kommer vi tillbaka snart. Vi pallar inte det här längre nu. Ni vann. Ja, kör hårt nu. Detsamma. Var rädd om er. Kör. Jag har inte så mycket att välja på här nere. Det är det som är det värsta. Speciellt inte när det är 3 båtar så blir det ju väldigt tufft alltså. Blir det. Ja, vi har gjort en förflyttning här och sett att det står en hel del fisk här, men de är väldigt mycket rörelse och verkar inte riktigt vara på käkhumör direkt. Nej. Det är liksom tiden på året och den tempo som är nu, det är liksom det är förändringens tid liksom. Ja. Så att det gäller att vi hittar de som är i den fasen. Att de käkar. Ja, liksom. Så nu försöker vi hoppa lite points och alltså uddar, grundplatåer och sånt där. Det vill se kanske någon enskild individ. Men det svåra är att få en enskild individ att käka som inte är hungrig. Ja. Bästa är att vi hittar en grupp, kanske på 5, 6, kanske till och med 8 fiskar där de triggar varandra och kommer igång och tar. Men ändå, vi prövar lite olika. Vi kör lite kräftor, vi kör lite kärdar, vi kör snabba kärdar, långsamma kärdar. Mellan vatten liksom och sånt där. Exakt. Så att, se om vi kan få loss någonting. ja.
Vi har ju fått lite småfisk. Ja. Men... Lite kontakter, men de stora verkar inte riktigt vara i stöten. Nej. I alla fall inte på de ställena vi har varit ännu. Men det kommer. Det kommer. Såg du? Det var en stor. Fan, nu får du ju... Han bara drog den i tailen. Mm. Du såg ju spö, va? Ja. I droppet, han högg inte, han bara... Wow. Ja, men det var ingen... Det var ju liksom... Har du? Ja. Bra. Lite bättre, va? Mm. Grisen bara så den inte kommer upp i ytan. Gädda, eller? Så jag vet fan, det kan vara gädda. Eller så är det en bra borre. Öppen spö. Eller en kräftbur, eller? Nej, en gädda, va? Ja, jag tror det, men... Jag vill Eller? inte... Nej, nu gick den. Det var nog en gädda. Eller? Vi ska se. Kolla på jiggen. Det här, jo. Jo. Ja, sant. Oj. Kör med lite stand-up. Det var så att de tog väldigt nära botten. Jag har ju haft någon abborre som har varit på. Och vi har ju en... det är typ en traditionell rundskalle. Bara att den är lite bredare. Så det blir som en sån här fotboll. Och så har den platt. Så att när den här ställer sig på botten med jiggen, då står han så här. Och när vi kör till exempel med sådana här kräftjiggar som Invader och Ninja Claw och sånt där, då står de där och fladdrar. Det här är en kräftsjö deluxe. Det finns så mycket kräfta och det är typ kommersiellt fiske i den. Många är ju präglade på den här födan då. Och förhoppningsvis får vi en bättre, kan vi visa den. Men den här jiggskallen då, den är bra. Kan stå upp och den fiskar en vanlig jigg bra. För många gånger är en stand-up-skalle inte bra att fiska en vanlig kärjigg. För den får inte den här wobblande gången den behöver liksom för många gånger få fisk. Vi tar ett litet platsbyte snart. Den gav ju en fisk den här platsen ändå. Det är helt okej. Men vi tror att det finns många fler ställen som håller massa fisk. De andra verkar ligga och nöta lite mer än vad vi gör. Och jag tror faktiskt att det är ganska jämnt. Jag tror inte någon har lyckats dra ifrån den. Inte här i norra änden i alla fall. Det är så svårt att veta vad som är rätt taktik. Det vet vi inte förrän lunch. Nej, vi förstår att få reda på liksom hur det gått för alla. Ja, vi kör nästa spot. Ja. Fan var det där? En hugg eller var det gräs? Där! Abborre. Ja, abborre. Känns det bra? Ja, det känns bra. Har du den? Ja, ställ dig framför mig. Ta det lugnt bara. Ja. En stor fisk. Vänta. Ta det easy. Bra Tobbe. Fan, du kan det här. Trycker du på ankringen på pedalen bara. Och så fiskar du, Adrian. Yes. Puls var igen. Fasiken var gött alltså. Jag bytte jigg. Vi har en annan jigg i sortimentet som heter Power Swimmer Soft. Och Power Swimmer Soft, den fiskar man med lite lättare jiggskalle. Lite långsammare när fisket är lite trögare. Och det här är ju en riktig kanonfisk alltså. Kolla på den. Blodröda fenor. Ni ser den orangea pigmenteringen på magen. Det får den av att den har kräftdjur i dieten. Så det här är ju en sån här fisk som säkert går här och käkar på kanterna. Äter lite löja. Äter lite kräftor emellanåt.
Nu går vi för en tredje fisken. Det här börjar kännas bra. Som vi var inne på förut, det är bra att ha lite olika kombos med sig när man är ute på abborrfiske. Förut så stod jag i min tyngre kombo med multirulle. Passar bra tycker jag när skallen är lite tyngre. Men nu står jag och finlirar lite mer. Jag kör en mindre jigg, lättare skalle, lättare spö. Och jag tar hem den här jiggen ganska varsamt skulle jag säga. Liksom. Lyfter hem den lite sakta. Det är trevligt att ha lite olika utrustningar med sig. Och abborren, den är som sagt, den är väldigt känslig ibland på vad den ska ha. Att betet ska falla rätt, det ska ha rätt rörelsemönster, rätt storlek. Det är så mycket lättare att bara byta spö än att hela tiden byta drag på spöet. Det tar sån tid. Men det var ju härligt, det var ju bland de första kasten. Det var ju skönt att den här förflyttningen vi gjorde gav resultat. Och jag tror att det står mer såna här fina abborrar runt den här ön. Det här är långt ifrån den enda. Vi ser om vi kan få några av dem bara. Precis som många problem i livet finns det olika vägar till samma resultat. ABU letar nya ställen medan svartsonker försöker vänta ut fisken. Vad som är rätt, ja, det kan ingen säga om just nu. Men det som är kul med abborrfisket är allt pill runt omkring. Liksom. Det finns ju inga gränser på vad man kan hitta på. Men som nu kör jag en McRubber Tail som jag har riggat med en screw dot och en vanlig jiggkrok. Så att det blir som en nedrigg nästan, fast en hemmagjord rackare. Och de verkar gilla det här. Det gäller bara att få en lite bättre fisk. Men abborren är fan, den är klurig den rackaren alltså. Men vissa när man fiskar abborre, då spelar det ingen roll. Då kan man ju slänga ut ett skosnöre om man fångar 10 abborrar på samma kast liksom. Men den här sjön, den bjuder inte på sån dans riktigt. Måste jag säga. Fisk. Va? Fisk. Bra. Här är nog en abborre tror jag. Den stångar på bra alltså. Ja, det här är definitivt en abborre. Bra klasse. Du, jag ser inte ens min lina gummis. Bra Klas. Det här är en abborre. Oj, oj, oj. Skitstor. Skitstor. Ja. Yes. Kolla den abborren. Det där är en kilosfisk nästan. Det här är en kilosfisk. Yes. Fan vad gött klasse. Det är en riktig lanker alltså. Det är det största vi har fått. Kolla på den alltså. Den där riggningen. Är riktigt bra abborre alltså. Du, jag snor den av dig. Va? Ja, fast den är tung den här. Okej. Jag kör bara 9,5. Nej, en riktigt bra fisk det alltså. Det där är över kilo. Det där är en 1200. Nej, det är det inte. Kilos fisk är det garanterat. Ja, det var en kilos alltså. Det trodde jag inte. 104. Abborrar, de är fantastiska. Kolla in här fenorna på den. Man ser en riktig gammal sliten rackare alltså. De här går ju längs botten och bara mörnsar. Så då blir det slitage på allting. De här går ju liksom och käkar kräftor de här rackarna. Så kan man nästan... Ja, man känner den är helt hård i buken här. Vilken fisk för svartsonker, och beslutet att stanna kvar på samma spot belönades ordentligt denna gång. Kan de fylla pappret med fiskar av den här kalibern blir de livsfarliga idag. Betesfiskar i alla fall. Så in i helvete. Ja, jävligt med småfisk. Det är en
stenkant som går ut. Har till och med en sten som är nästan ända uppe i ytan. Så har vi en 3-4-5 meter här. Det varierar mycket sten och skiter. Så stupar rakt ner på 10-12 meter utanför. Det har varit väldigt mycket småfisk när vi har varit här och tränat. Och vi har fått en enstaka lite bättre fiskar på 30-35 centimeter här. Och en hel del gäddor har vi fått dem med. Ja, det snurrar i skallen för fullt hela tiden. Jag tycker det är inte lätt att komma fram till något vettigt. Nu har jag en bättre fisk här. Det är rätt bra, va? Ja, kan ta hoven. Då är jag fiskar ju. Lite för styvt detta spöet. Jag får vara försiktig i drillningarna. Yes! Ja, det är riktigt tjock. Fan vad gött. Den väger alltså ett kilo, den här fisken. Den var ju helt stört tjock. 1,05 utan vind. 1,08 med vind. Ja, vi har precis tagit vår första kilos och här kommer en till fining. Yes! Åh, vad gött! Shit vad nice! Ja, vi har haft segt hela morgonen nu och nu har vi precis plockat 2 snabba, riktigt fina fiskar här. Fy fasen vad härligt. Vilken känsla. 650. Vilken jävla lyckostund. Vi döpte det här stället till Fylla pappersplatsen. Jag har flyttat runt här och tittat och enda området där är mycket småfisk. Det är precis där vi är nu. Det var där det hände också. Fisk igen. Medan Jörgen vägde min fisk så slängde jag nu igen och nu är det fisk på igen. Jag vill ju slänga ut jag också. Den är ju godkänd än mig. Ta hand om den ska jag göra ett kast. Nu så! Då är de kvar här. Total inhalerat. De är så fina alltså. Vilka fina fiskar. 0,51. Nu har vi precis kommit... Vi har åkt runt hela morgonen och letat mycket fisk, men vi har bara hittat massa små. Så nu har vi hittat lite fisk. Jörgen tog en precis över kilot också och jag har tagit 2 lite mindre. Så nu känns det riktigt bra. Nu kanske det vänder, känner vi. Otroligt viktiga minuter för Team Westin. 3 snabba fiskar varav en riktigt fin över kilot. Det här gör att de kliver upp i ledning och nu får de andra teamen kamma till sig om de ska hänga med. Fan vilken känsla alltså. Vilken jäkla känsla. Fan vad skönt. Så jävla gött. De klappt i en 12. Ja. De var helgalna i den. På de 2 som jag fick nu så körde jag en Chattis 12 i färgen Headlight. De bara total inhalerar den här. Även om det inte var några gigantiska abborrar så är de totalt glupska. Alltså de tar allt. Det var ju en grej vi märkte under träningen, att de ville ha så stora bete.
Det var en av de få grejerna som liksom utmärkte sig när vi tränade, att de tog stora bete. Och det var ju den som startade hela huggperioden. Liksom. När bara en att hugga så kan det ju ofta komma fler sen. Så det kändes som att de gick igång där, fiskarna. Are you looking for the products we use in this episode or other cool fishing products? Then visit our web shops to find one of the largest fishing tackle selections in all of Europe. For our Swedish customers, check out www.sportfiskeprylar.se or visit our physical flagship store in Stockholm, Sweden. For our German customers, go to www.sportfishtackle.de, and if you're shopping from other countries, go to www.sportfishtackle.com. We offer good prices, fast shipping and a huge selection of fishing tackle, no matter the genre. Mange, stänger den där rackaren bara. Vi byter ställe. Vi har en kant som ser liksom verkligen... Det ser inte ut som något för världen. Men det är ett riktigt fint ställe. Stenkant som går snabbt ner på en stor djup bassäng. Och runt omkring det finns det stenstrukturer som är mer attraktiva. Kanske då bara för blotta ögat om man är ute och kör. Men det här stället har vi fått väldigt mycket fin fisk på när vi har legat liksom just där. De andra ställena har inte riktigt gett lika bra. Så att, nej, det här blir coolt. Vi får se. Vi vet ju inte hur de andra lagen har det. Det kanske är så att vi är ute och cyklar eller att vi är liksom flera abborrar före dem. Time will tell. Nu kör vi. Det ser ut som man ska sno en kant. Vilken fuling. Får se om de vill fiska uppåt eller om de vill fiska mot oss. Jag har ju skitfina crankbaits från Strike Pro. Just det här är 6 cm Cranky X som går ner på 3 meter. Det är perfekt ett sånt här ställe där vi har lite djupare frivatten runt omkring oss. Väldigt djupt utåt och fisken tenderar att jaga mer i pelagialet. Så kan man ligga och smasha med stora crankbaits i mellanvattnet. Förhoppningsvis så kan man ju pricka då de här stora rackarna som lever pelagiskt och som har släppt stenkanterna och går ut. Det är det som gör sådana här ställen så jäkla häftigt. Tyvärr så låg ju då Franstam och Lundberg på våran lilla A-spot där. Men vi får se. CBC här och fiskar. Det är både ett gott tecken och ett dåligt tecken. Det är bra att de tror på den här platsen tycker jag. Men det är synd att de stör vårt fiske lite. Men så är det ju tävlingsfiske. Det hör till. Man ska ta den platsen lite. Och... Absolut. Man måste utnyttja konkurrenterna. Ja, ja. Abborre? Ja. Ankrat, det är lugnt. Känns det bra eller? Nej. Det är svårt att säga. Stimma som fan. Ja, hyfsar. 5 hektos kanske. Ja då. En fisk det på pappret. Jajamän, bra jobbat Mange. En P-Craw motoil. Levererade en krigare, kräftätare. Jäkla bred han var över nacken alltså. Jag tar fram vågdonet åt det. Mange. Fjärde fisken, en till nu av den, säger vi. En till innan lunch.
Och nu har vi gjort en liten förflyttning här och lagt ut betorna första gången på det här. Det är ett till skravel som går ut ganska långt från land. Galet mycket betesfisk. Det bara måste hända någonting här. Där hade jag en liten rackare. Men det är lite så att vi ska lägga ut ett crankbait först här. Jag kan köra ett. Ja. Sjukt mycket. Där. Gädda tyvärr. Eller, ja det är det. Är du säker? Ja det är så är det. Gungen. En bra gädda. Fel species. Det är riktigt jävla varg. Fan, du tror att det är pikefight i mig. Det är riktigt klossgädda. Riktigt god då. Ja. Man kan vara snäll den där, det var han. På Astrovibe i Stolen Bleak, söder customfärg. De gillar att äta små grejer också. En ganska fin gädda. Ja, jättefin. Ja, fet och fint för att vara en sommarfisk. Jag får gå tillbaka direkt. Han var pigg. Det vill sig inte riktigt för grabbarna i Södersbåten. En stilig gädda, men det hjälper inte i jakten på abborrarna. Läget i Rappala är än värre. Hittills inte en enda fisk på pappret. Som sagt, ni hör oss ofta säga att vi fiskar efter en plan. Planen den är lagd på väldigt kort tid av rek. Ja. Så man vet ingenting utan man får bara man får gå på det man vet och så får man se under dagen anpassa. Men man kan inte göra någonting utifrån när man inte vet. Nej. Så nu skaffar vi lite mer erfarenheter och försöker få en stor jäkla abborre på den där uddspetsen där som en så här strategisk plats där de ska gå runt. Exakt. Det här är en bra abborre. Det här är en jättebra abborre. Om det inte är en... Nej, jag tror det här är en stor abborre alltså. Så till man kommer. Eller nu är han för lugn. Nu är han för lugn. Ja, det är en gädda. Åh! Shit alltså. Vill du att jag ska hova den? Nej, den sitter så pass. Ja, den såg. Den sitter så pass. Det såg ut att sitta bra. Det är lite tungt. Vi håller på och försöker liksom hitta vart de är. Vi vet ju ungefär liksom vilket område de rör sig, men vi får dem inte hugga. Men vi får lite gädda och sådär. Men när de kommer till den där storleken så är de så otroligt lik abborren i hur de rör huvudet när man krokar dem. Och det här är en typisk abborrspot liksom med sten som kommer ut, möter djupvatten. Jag gillade churro, lite så här lugnare rörelse. Så vi prövar runt liksom och ser om vi kan hitta det som funkar för abborren. Men också liksom så här att är det abborre som står på de här platserna? Är det inte det, då lär vi fortsätta leta. Men än så länge så är det som sagt tufft. Väldigt tufft fiske. Ja. Tuffare än vad vi har räknat med kan jag säga. Mycket tuffare. Det här, mina vänner, ska man inte spruta in i munnen. Lukta. Fy. Jag tycker inte det luktar så farligt. Urina. Nu ska vi ta urina. Får den där ligga och gotta till sig lite här. Det står fisk hela tiden ut på 20 meter till vänster. Nej, 5 är det. Med i sjön nu. Ja. Bra klasser. Det här är en bra fisk. Det här är en abborre.
Tappa inte den nu. Tappa inte den. Bra hugg eller? Bara pet. Ja, det är helt sjukt alltså. Det här är också en bättre. Vi gör det lite snyggt nu för nu ser ni och då. Också bra fisk. Alltså du skojar! Det här är en 700 fisk typ. Kolla, gör inte som du ser bara. 700? Ja. De gillar verkligen det 600. Det jag kanske mest ska ta en sån alltså. Alltså Klas. Din lilla räv. Ja. Nej, de är fina alltså. Ska jag hjälpa dig? Ja, 065. 065. Nice. Så Klas, du är så het nu så att det var i med grejerna igen. Kolla, den här har precis fightats med någon. Jag kan se framför mig den här nere. Jag var nere på en barfight där nere med ett gäng kräftor och bara nu ska du få en jävel. Men så jäkla fin färg på fenorna. Ja. Och så helt bucklig här. Nu får den gå. Bye bye. Nice. Tänk vad lite pannben kan göra, Klasse. Yes. Ja. Pannben är vi bra på. Det är den här riggningen liksom. Screw in head, en jigkrok. Det blir lite som en sån här shroom head liksom. Den här sjunker ner. Den här väger ju bara 9,5 gram. Och vi fiskar ju på 7-8 meter. Men det här bara sjunker som en raket. Det blir lite som en... Ja, kommer det att tail med ett näddfiske liksom. Den här står ju på botten. Jag fiskar ju jättesakta. Så bara flyttar jag fram den här så hoppar den bara så här. Och då ripplar tailen. Och så om vartannat gör jag ett litet vevtag och bara vevar hem den. Men det funkar. Det är detta som gör att Klas är en riktigt bra partner. Han bara testar runt och mixtrar och provar allting. Och så helt plötsligt bara hittar något som funkar. Så bara klipper han några. Kan han? Kan man? Kan man? Det kan man. Kan man? Fisk? Ja. Hovfisk? Ingen aning. Jag tror fan det är gädda alltså. Jag är rätt säker på det nu. Usch. Jäkla hugg du har i alla fall. Ja, på 12an. Ja, jajamän. Den är klockren. Det är precis under båten också. Tjena Ponken. Den sitter ju bra. Ja, klockren. Ja, gäddorna gillar ju också abborrjigga så de vill också vara med och leka ibland. Jag klagar inte som Jörgen gör, men ja, jag älskar gäddor. Han är inte så jätteglad i honom. Inte på tävling. Där har en liten jäkel. Kommer en strid ström med små abborrar här. Nappar ändå på här. Vädret blir ju lite varmare, lite finare. Vi stod ju verkligen och frös här på morgonkvisten. Jag satte på mig extra byxor och mössa för det var så kallt. Så vi får hoppas att abborrfisket här bara blir bättre med solen alltså. Jag tror det kan bli det. Jag tror också det. Där. Bra, bättre? Ja, den här kan vara okej. Är det borre? Ja. Adrian Lundberg skårar sin första borre nu då. Fin. Yes! Så skönt. Bra jobbat Adrian. Äntligen. Välkommen in i Perchfight-klubben. Jajamän. Ja, det lönar sig att ta det lite lugnt, eller hur Adrian?
Vad tog du den på? Puls. Adrian säger jag bara. Den abborren jag tog precis på 580 gram, den tog på den här. Berkeley Pullshad. Fiskar sakta i spotten, bara lyfta den och i droppet så. Men vi har 2 fiskar kvar att ta nu så att... vad säger du bara? Ja, det känns ju fantastiskt bra. Alltså målet har ju någonstans varit 3 fiskar innan lunch. Där är vi nu. Ja, och vi har ju inte riktigt vetat ens vad vi ska ha för taktik liksom. Är det djupt, är det grunt, är det stenkanter? Ja, vi har ju fått fisk på lite olika ställen nu, men det börjar ändå kännas som att det är lite av ett pussel. Så det är bara att mangla på. Nu ska de upp. Bara köra. Vi kör lite till här, Adrian. Yes. Kom igen, ge oss en 500-grammare. Eller 1500 gram. Jobbiga är fortfarande om lunchrapporten kommer nu. Och den visar att de teamen där nere, egentligen alla har bra. Ja. Alltså det... Åka ner dit och i alla varit där. Det är svårt. Ja, den här förmiddagen kan bara sammanfattas som riktigt knepig för de flesta lagen. I ledning CVC med 4 borrar och ett jämnt snitt. Tätt bakom hittar vi Team Westin som kan stoltsera med förmiddagens tyngsta abborre. I övrigt ser scoreboarden ganska skral ut och teamen behöver sannoliken fiska upp sig under eftermiddagen. Vi leder över Big Juggernaut med 60 gram. Och då har vi en fisk kvar. Ja, de hade fått 4 fiskar. De hade fått 4 fiskar med, va? Ja. Svartsonker 2 fisk, så hade en. Då har vi gjort någonting rätt alltså. Så det är... Ja, jag trodde att vi skulle vara liksom så här 3. Ja, absolut. Jag trodde absolut någon hade fyllt pappret. Men det här skålar vi på. Ja, det gör vi. Ja, för att det är ju faktiskt vårt lag som gäller. Då är vi 2. 2. Det var ju betydligt bättre än jag väntade mig. Verkligen, jag med. Shit. Fan vad gött. Det känns väldigt bra. Ja, med tanke på att vi har 4 fiskar bara. Ja. Och en av de 4 är ganska liten. Ja. Men nu kommer ju svartsonker ligga kvar där nere, tyvärr. Det kommer vi göra. Så vi kan summera, vi borde ligga 3 tror jag. Men ska man summera protokollet skulle jag säga att det är väldigt öppet. Ja, det är. Men samtidigt så känner jag, det är klart att vi har ju både fått större fiskar än vissa. Vissa har ju fått de där små, vissa har fått lite större. Det kan ju också bara vara en ren slump. Ja. Alltså vi är ju på och river i ganska fina fiskar. Men vi har inte fått riktigt rätt fiskar. Adam däremot och Disner i CVC, de tror jag fiskar lite på sitt eget sätt. För de har ju fått väldigt fint snitt där. Men det här var uppfullt. Jag trodde vi var helt utfiskade på läktaren. Nu det är helt öppet mål för alla. Ja. Vi har ju en riktigt bra fisk som kan göra lite. Men vi behöver fler på 600-700 gram åtminstone. För att kunna vara med på riktigt liksom. Ja, men det blev ju ingen punkt. Nej, inte så jätte kall dusch. Nej. Men det är de i södra som... Ja, CVC har ju fiskat bra. Men det är både och. Vi är de enda som har 0. Gör ont i hjärtat. Väldigt mycket, måste jag säga. Men samtidigt så har det är 3 fiskar, det är 4 fiskar, det är 2 fiskar, det är en fisk och det är 4 fiskar. Och det där är en liten pluttis. All utrustning som används i Perchfight går att köpa på www.sportfiskeprylar.se. Om du gillar det du ser, lämna gärna en tumme upp och du, glöm inte att prenumerera på kanalen.